på Gamla Ullevi tog Gais emot AIK inför 5010 åskådare. AIK för kvällen i vita matchställ och som vanligt en hel del trogna supportrar på plats. Första halvtimmen inte mycket att visa, det var händelsefattigt, men sen hände det desto mer. 1-0 till Gais i 37:e minuten. Det är Tommy Lysén som jublar, men den tar ju på Nils-Erik Johansson och ställer Daniel Örlund totalt. Nils-Erik Johansson målskytt mot IFK Göteborg i förra matchen, men inte så roligt den här gången. Självmål 1-0 till Gais och AIK hade knappt hunnit hämta sig från den kallduschen förrän det var färdigt igen. Återigen Tommy Lysén, men nu prickar han egen spelare Per Eriksson, en flygande nick och 2-0. På 2 minuter har Gais gjort lika många mål, Per Erikssons fjärde för säsongen. Det var ju han som gjorde det allra första målet på den nya arenan i början av april. 2-0 till Gais som hade riktigt medflyt här i slutet av första halvlek. Men AIK skulle replikera snabbt. Det är Ivan Obolo som brottas där och påpassligt av Martin Mutumba som lyckas vricka in reduceringen i den 41:a minuten. Det var 2 minuter mellan målen och AIK med i matchen igen. Mutumbas första allsvenska mål för AIK. 2-1 inför den andra halvleken och Gais pressades tillbaka. Man slog vakt om ledningen och AIK tryckte på. Men här, första möjligheten från Gais och Wanderson. Det var inte så många i det här skedet av matchen. 67:e minuten, men det var nära där att Wanderson kunde göra ytterligare ett mål. Men fint räddat av Örlund. Annars bäst AIK som pressade på. Och här skulle man få utdelning i 77:e minuten. Och det är förstås, kan man nästan säga, Ivan Obolo som nickar in den här bollen. Han gör ju det skickligt, argentinaren. Ortiz frispark på pannan på Ivan Obolo som är så stark i luften. Hans femte för säsongen och AIK har gått upp från 0-2 till 2-2. AIK på gång nu och man var sugna på ett segermål för att hocka på i toppstriden mot Tumba som var mycket bra i den här matchen. Till Bojan Djordjic som tar emot den här bollen mycket fint men får inte till avslutet rakt på Dime Jankulovski. AIK närmast på slutet, men Gais skulle skrapa ihop en möjlighet här i 90:e matchminuten. Den sista möjligheten till hemmalaget och det är den nya brassen Sipiao som debuterade ikväll som prickar utsidan av stolpen. Men det såg ut som Daniel Örlund hade den där bollbanan under kontroll. Det slutade 2-2. AIK femma i tabellen på 27 poäng. Gais fortfarande kvar på nedflyttningsplats med sina 13 poäng.